Tjena! Jag tänkte prata lite om vattenfilter idag. Och jag har 3 stycken vattenfilter som jag tänkte visa och 2 ska jag packa upp och prova. Och jag tänkte dela med mig av mina egna ganska små erfarenheter utav vattenfilter så här långt. Men jag tänkte prata lite om mina tankar och idéer runt det här. Okej, det här är de 3 vattenfilter som jag har. Det är 2 stycken filter som man hänger upp, ja, och sen en flaska med ett filter i. MSR Autoflow, det är alltså en 4 liters påse som man hänger upp och där filtreras det genom ett filter. Och det är ett filter som skyddar mot bakterier och parasiter. Det här är Life Straw Mission heter det. Det är en påse med 5 liter och det skyddar emot parasiter, bakterier och virus. Så det är ett finare, ett bättre filter. Och det här Life Straw Go, där är ett filter som sitter i flaskan. Det här finns också med 2 stycken filter i. Men det här är det med ett filter, ett enkelt filter. Och det skyddar emot bakterier och parasiter. Så det är lite enklare än det här filtret. Det och det här filtret är jämförbart. Här är då MSR-filtret. Och det är då anslutet till den här 4 liters påsen. Märkt att den rymmer mer. Och det sitter fast med en särskild koppling här. Det är en liten fjäderbelastad stoppventil där inne med säkert med någon packning. Och här är en liten o-ring också, o-ringspackning. Den visar då åt vilket håll vattnet ska flöda och på den här så är det en svart liten nippel och på den där det rena vattnet kommer ut så en vit nippel. Och sen så är det en dryg meter lång slang och här så sitter det ett lock. Och tar man bort locket så ser det ut så här och då kan man sätta den här på olika typer av flaskor. Och här har vi en vanlig 1,5 liters pet och då går det att trycka på en sån då. Så funkar den. Den ska vi testa. Något som jag tycker verkar bra här det är att man får med en förvaringspåse. Och i den här påsen så finns det en beskrivning som är fastsydd i påsen. Just hur man filtrerar och hur man backspolar. Vilket man behöver göra var 8:e liter om jag minns rätt. Så efter 2 sådana här påsar så ska man backspola, jag tror det var en halv liter vatten i alla fall. Just minimum. Och 1,75 liter per minut ska det här filtret klara av då. Så att en sån här flaska på 1,5 liter då på en knapp minut. Och hela filtret väger 340 gram. Allt som allt. Och det ska tydligen klara 1500 liter, upp till 1500 liter. Så, nu har jag fyllt på påsen här till MSR-filtret med 4 liter vatten. Och så har jag kopplat på en halv liters PET-flaska. Och så ska vi se hur lång tid det tar att fylla på den här påsen. Påsen hänger i huvudhöjd så det är bra fallhöjd här. Och det börjar rinna direkt. Bra flöde i filtret.
1,75 liter per minut ska det här filtret klara. Och det här är ju rent kranvatten också, ska man tänka. Det verkar funka bra så här långt. Här ser man ju då flow, flödesriktningen. Och vad som händer när flaskan är full, om det sprutar över. Vi får se. Ja, det gör det. Så lång tid tog det. Så, Life Straw Mission. Den har, den här påsen är inte genomskinlig, men den har markeringar som man ser vattennivån, antar jag. Och den är med 5 liter, och på baksidan så finns en instruktion för hur man gör. Och även den här har ju då en... någon typ av ventil här bak som är fjäderbelastad och O-ringspackning och allt sånt där. Och den sätter man då i påsen. Och sen är det så att här uppe ser jag en ventil för att tappa ut rent vatten ur den här. Och smutsvatten, det spolas ut här nere. Och exakt vad den här gör, det vet jag inte. Men det är när man ska göra rent filtret så pumpar man ur. Okej. Det är för backspolningen av filtret. Okej, så här kan man säga att alla delar sitter på plats redan. I MSR-filtret så fick man koppla ihop lite, vilket inte är svårt. Men det här filtret ser ut att vara större. Men jag fyller på. Och så kollar vi hur det går. Okej, då har jag kopplat in Life Straw Mission-påsen här och fyllt på den med vatten. Och kopplat på filtret här. Och den här anordningen väger 370 gram. Och vad jag läst mig till så är den betydligt långsammare i filtreringen. Så 9-12 liter vatten per timme. Så det är alltså 1,5-2 deciliter i minuten eller något sånt där. Men ja, men det kopplar väl på här och ser hur lång tid det tar. Där börjar det sippra ut vatten. Så man kan få den här att stå lite. Det är fortare än... Det är fortare än 1,5 deciliter i minuten, det är det ju. Men det ska bli intressant att se. Det rinner långsamt ner i flaskan. Och tittar man på slangen här, så övre delen av slangen är luft. Och så strilar det ner vatten här. Och det strilar. Nu går det inte fort här då. När man backspolar det här filtret, då stänger man ju av den här kranen givetvis, och så öppnar man den här nedre kranen och så trycker man några gånger på den här röda blåsan, och då backspolas filtret tydligen. Så det är enkelt att backspola på det sättet.
Men med blåser, kranar i plast och så vidare. Det är saker som kan gå sönder. Så det här är väl kanske ingenting som man tar med sig ut på campingturen, tror jag. Utan det här är då bra att ha i bostaden. Ja, medan den där står och jobbar kan vi titta på det här Life Straw Go. Och som vi pratade om tidigare, det här är, tycker jag, det här är en jättebra flaska när man är ute och går. Man kan sätta den i bältet och sen går man förbi ett vattendrag, så skopar man upp vatten och så har man det som en vattenflaska på vandringsturen. Men sen att föra över vatten till det här då när man ska laga mat och trycka ut vatten på det här sättet. Den här flaskan är ganska hård, så det går, det är svårt att hålla på att trycka ut vatten. Och man vill inte gärna spräcka flaskan. För då är det slut att ha med inget vattenfilter längre. Så det tog 10 minuter här för mig att pressa ur vattnet ur den här flaskan. Om man skulle ha det i en vattenflaska. Eller om det var en 1-liters flaska jag kanske behövde fylla på då. Det tog 10 minuter. Men det tar avsevärd tid. Den här är jättebra att dricka ur direkt i munstycket. Och ta med sig smutsigt vatten och dricka ur. Men inte så mycket att ha i lägret. Ska vi se hur det går här då. Så fördelen egentligen med MSR-filtret och den här specialkorken som man kan sätta på olika flaskor. Där tror jag att du kan lägga flaskan ner på marken. Och den håller hyfsat tätt. Det här filtret skulle man nästan, det kan man med fördel sätta upp på något sätt. Hänga i ett snöre eller sätta en klämma på väggen eller någonting. Sen kanske ha en liten hylla eller någonting att ställa kärlet på under, så att det är lätt att stå. För att stå och hålla det här för hand i nästan 10 minuter medan det fylls, det är ju ganska så jobbigt. Men det behöver kunna stå för sig själv på det här sättet. Och nu så börjar det bli fullt och vi fyller väl ända upp till kanten som man gjorde med den andra flaskan, så det blir jämförbart. Jag har filmat 9:49-9:50 nu. Och där är det fullt. Ja, som sagt, Life Straw Mission, bra och hemma bedömt. Och Life Straw Go, bra att ha när man är ute och vandrar, just själva gåmomentet. Och MSR Autoflow kan man ha i sitt campingläger. Det är inte så många grejer att packa ner i den där påsen. Eller om man nu väljer något annat alternativ då. Jag har ett filter till att testa. Och det har jag här inne i fickan. Därför att vintertid så fryser ju vatten till is när det är minusgrader ute. Och om det finns vatten i hålfibrerna, så när det blir kallt så sväller vattnet när det fryser till is. Och då spricker hålfibrerna. Och då går filtret sönder. Så det här filtret, ett sånt här hålfilter rättare sagt, det måste man alltid förvara varmt eller plusgrader. Annars går det sönder helt enkelt. Så, ska se om vi kan
återskapa det här då med vatten. Ska se hur långt det tar att få igenom 1,5 liter vatten genom det här filtret. Det som är bra med det här filtret är att det passar på PET-flaskor. Och på det här sättet så kommer det inte ut något vatten ännu i alla fall. Nu börjar det droppa lite. Nu kan vi testa, det vi gör ett hål här. För nu börjar det sugas in här lite grann. Om jag gör ett hål. Nu rinner det igenom. Utav gravitationen. Det här är ju ett ganska bra filter faktiskt. Det är 0,1 mikron. Och för att vara ett så fint filter så rinner det på bra tycker jag. Det går givetvis att trycka på flaskan också och trycka igenom vattnet. Ungefär halvvägs genom flaskan. Enligt spesen så ska det här filtret väga 56 gram. Men jag vägde det här precis och det väger 39 gram. Sen kommer det med lite tillbehör. Ett sugrör. Och en klämpåse. Och sen är det några sådana här sprutor. Det är ju tillbehör som man kanske använder när man ska backspola filtret och liknande. Men har man en PET-flaska så klarar man sig. Sugröret är bra om man ska suga upp vatten ifrån någon litet hålighet då. I en klippskreva eller liknande. Jag trodde inte att det skulle flöda på så bra genom det här filtret. Med gravitation bara. Det är över förväntan. Det här filtret finns ju också med en 4 liters påse eller en gallons påse och en slang. Det känns som det rinner långsammare nu när det inte är så mycket vattentryck kvar här. Hjälpa till lite här på slutet när det inte är så mycket vatten som trycker på. Så lång tid tog det. Som sagt, när det är med hålfilter, tänk på att förvara de här innanför jackan eller i sovsäcken på natten. Men även hemma, att man inte förvarar i bilen när det är minusgrader eller i ett kallgarage eller liknande. Inne i fickan. Om du gillar den här videon, klicka på tummen upp. Prenumerera jättegärna på kanalen. Vi ses. Ha det bra. Hej.